Den första som ringde upp mig var brorsan. Han sa åt mig att skynda mig hem snabbt som fan. Jag hade ingen aning vad saken gällde. Men jag gjorde det. Även fast jag inte visste vad som försiggick så... När jag väl var hemma så ringde upp brorsan det första jag gjorde och... Jag hann inte ens fråga vad som försiggick innan han sa åt mig att springa ner i morfars gamla bunker. Alltså våran morfar var helt övertygad efter andra världskriget att ett tredje världskrig snart skulle bryta ut. Så han byggde den här bunkern nere i källaren hos sig. Nu är jag ju död sedan länge sedan och det var väl tur att han byggde den här bunkern dock. Och för andra att jag flyttade in i hans gamla lya. För så fort jag var nere här hade säkrat dörren och skrikit till brorsan vad som händer. Så han började bara påbörja sin mening innan. Lyckligtvis fungerar det fortfarande mobilen. Någorlunda i alla fall. Dock hade samtalet med brorsan avslutats. Jag tänkte för mig själv, alltså vad i helvete hade hänt? Hela bunkern skakade till. Jag försökte få tag på brorsan, men det gick verkligen inte. Precis när jag var på väg ut genom dörren så ringde det. Brorsan berättade att det hade fällts en bomb på Jönköping. Helt otroligt, en bomb på Jönköping, alltså nej. Så vitt jag vet så kan det ha fällts fler bomber över världen. Ett tredje världskrig kan ha startat. Ja, morfar kanske hade rätt. Men det är inte det som är det värsta. Bomben orsakade någonting. Brorsan vet inte riktigt vad. Nyhetskanalerna trodde att det var något slags virus eller någonting, men brorsan var inte säker. Brorsan sa att jag absolut inte får gå utanför bunkern. Om jag gör det kanske jag blir smittad. Och... jag kanske inte överlever.
Det fanns allt för mycket att förlora. Så jag satte igång direkt. Jag började med att lufttäta dörren. Jag kände att det är lika bra att vara på den säkra sidan. Jag vet inte om det nu är ett virus eller vad det är, och för andra hur farligt det kan vara. Fanns det något sätt att få kontakt med utsidan? Min mobil var död, men lyckligtvis så hittade jag en radiosändare. Den är gammal, men jag är hyfsat säker på att jag ska kunna få igång den. Men innan det mest avgörande av allt, mat. Lyckligtvis har den gamla gummen satt upp ett ordentligt lager. Det är ju ingen gourmetmåltid, men jag har överlevt hittills och det duger. Jag behöver få kontakt med omvärlden. Få reda på vad det är som händer och vad jag kan göra. Dagen 12 lyckades jag få igång radion. Dock till min förvåning så lyckades jag inte få fram något mer än brus. Jag försökte få in en signal dag in och dag ut, men jag lyckades verkligen inte. Mitt tålamod har nästan tagit helt slut. Jag försökte vara optimistisk, men det är svårt när man sitter ensam i en bunker i flera veckor. Jag har inte lyckats få kontakt med någon från utsidan. Jag har ingen aning om hur läget är där ute. Men inte nog med det. Jag börjar få slut på mat. Detta är de tre sista burkarna jag har kvar. Sen är det helt slut på mat. Alltså vatten finns det gott om i och för sig. Men jag behöver ju mat om jag vill klara mig mer än bara några dagar. Jag har ingen aning om hur viruset sprids. Om det nu finns kvar där ute. Så antingen så kan det vara luftburet. Och i så fall så är väl
konserverad mat ätbart. Inte för att det är det jag känner för att äta efter dessa veckor. Men om det är fallet så kommer jag bli exponerad av viruset så fort jag öppnar dörren. Om det inte är fallet utan att viruset bara spreds när under explosionen, då är frågan om det finns någon ätbar mat här utanför. I vilket fall så kommer jag bli smittad. Hallå? Jag har fortfarande inte lyckats få kontakt med någon.
Det har börjat klia över hela min kropp. På vissa ställen har jag fått röda märken. Det är bara ett tydligt tecken på att jag har blivit smittad. Jag vet inte vad min bror är. Jag vet inte ens om han lever. Han vet ju vad jag är. Jag vet inte ens om han lever. Mitt namn är Fredrik Nilsson. Jag har befunnit mig i en bunker i Jönköping för att klara mig från explosionen och viruset som har spridits. Detta är mitt sista försök att nå ut till någon annan överlevare. Om någon där ute hör mig, svara så snabbt som möjligt.